Ja, idag då så håller vi på med en duschblandare, eller dusch- och badkarsblandare snarare, som är inbyggd i en panel, ett badkar helt enkelt. Och där den är felmonterad och det går inte att få loss den slang under som har läcka då. Men problemet är att badkaret är så fastkaklat. Här kan vi se då hur det var tidigare. Det är så att badkaret ligger in under här. Och sen har man bara kaklat rakt ner här på badkaret. Vilket gjorde att det var omöjligt att lyfta upp det här badkaret för att kunna fixa in under det. Så det vi har gjort här nu då, det är att vi har tagit bort den här raden här. Och nu ska vi ersätta det då med nytt kakel. Samt att vi inte ska kakla ner den på badkaret igen. För då, om någonting händer i framtiden, så står man inför exakt samma problem. Och det som har blivit fel här då, det är att den här slangen som då går upp till själva duschslangen har gått sönder. Och då har vi behövt, den har inte gått att byta ut den då. Kunden själv lyckas göra en tätning genom luckan här för att rensa brunnen. Men inte kan göra det ordentligt helt enkelt för att det är väldigt svårkomligt. Så det vi är här för idag, det är helt enkelt att byta ut den där till en riktigt ordentlig slang och även byta omkastaren då, samt ändra då problemet. För det som har hänt här är att muttrarna här inne är inte rostfria. Så de har rostat sönder, så den här ska man då i alla fall börja lyfta upp och ta loss. Men det har inte gått, för de snurrar bara med under till. Och det har helt enkelt slutat med att vi har fått lyfta bort hela badkaret på det här sättet. Vilket var ett jättejobb, därför förutom det att det var inkaklat så var det dessutom fastsiliconerat. Och det är inte helt lätt. Man kan inte bryta och vända hur som helst när det kommer till kaket, för då spricker det. Så att istället har vi fått kila in träbitar om vartannat för att till sist då lyckas få loss det. Det får inte funka att bara skära. Se här nu då att tyvärr så har skruvarna rostat så pass mycket så att när jag försöker då lossa den här, hålla i den och samtidigt skruva på själva inseknyckeln här, den har rostat ihop så mycket att jag kommer vrida sönder själva hållaren, alltså jag skruven här då. Och det gör så att ni blir tvungna att istället såga av de här skruvarna för att lyckas med det. Då ser ni här att de här skruvarna har rostat sönder helt och hållet. Problemet är att de har rostat fast i själva bulten. Så det jag har gjort här nu är att jag har sprayat med M56 för att se om vi kan lösa det där lite grann. Och skulle det nu vara så att det inte funkar med M56 så blir vi som att kapa dem. Men det vill undvika därför att de är rostfria och därför jäkligt hårda. Så att det är mycket enklare om vi kan bara lösa upp rosten med olja och sen skruva av dem. Yes. Nu då har jag fått av alla utom en här. Den här är muttern. Den här är för skadad. Så den är inte... Yes. Vi kapat den och i det här fallet är det lättare att göra det med lilla vinkelsliten helt enkelt. Därför att det är rostfritt. Så att med lilla tigersågen, det hade gått med den med, men det hade varit för betydligt längre tid. Det hamnar med den sista skruven också då. Och nu ska vi då kunna ta loss den här blandan då. Förutsatt att de inte har limmat fast den. Så märker jag.
Så har vi bytt ut slangarna på den här nu då. Men förutom att den var felmonterad med bulten här som sagt, så är den också, sitter den fast med mutter under till. Och den här muttern då håller inte bara fast den i den här brickan, utan den håller fast den i hela den här bänkskivan om man ska säga det bara. Och det är ju lite problematiskt därför att det gör att även om du lossar muttrarna här, nu sitter inte de kvar längre, så sitter ju den här som berget ändå. Så det vi ska göra nu är att vi ska ta loss de här under till här, lyfta loss hela delen, borra ett tillräckligt stort hål så att den här muttern här under till bara håller fast i brickan och inte i hela delen bara. Så att man i framtiden när vi sätter dit nya skruvar här istället kan lyfta loss hela paketet och inte behöver lyfta på badkaret. Yes, då har vi fått loss den här. Det var ett jäkla bök och det har ärgat och haft sig. Så vi fick spruta M56 för att försöka lösa upp det till viss del då, för att kunna sist få loss paketet. Så att nu ska vi kunna få bort hela den här brickan då. Sådär. Och det vi kommer göra nu då, det är att vi ska ta diamantborrarna och så ska vi borra nya hål här som är tillräckligt stora för att den här muttern då ska bara låsa i brickan och inte i materialet, för då kommer brickan bara sitta fast med de nya VVS-skruvarna som vi kommer sätta dit. Så där, då har jag borrat upp de här hålen helt enkelt, så att nu kommer blandaren att sitta direkt i brickan. Tyvärr så var den här lite spröda, kom nära hålet där, så det har spruckit lite grann där. Men det kommer inte göra någonting ändå, därför att brickan ligger hela vägen in emot väggen i vilket fall som helst. Däremot kan vi se att under tidigare så har de sett den här järnplåten, eller ja, metallplåten helt enkelt. Den kommer vi inte kunna ha kvar. Men jag tycker ändå idén om att sätta den här var rätt bra, därför att det är helt enkelt för att stärka upp den här konstruktionen här då. Så att i och med att den är mellan två stycken stöd så blir det en svag punkt annars. Så det kommer jag också göra nu på den nya helt enkelt. Så där då har jag tagit fram lite nytt material här då helt enkelt för att kunna fortsätta fixa med den här blandan. Skärbrädan här. Den här är en plastskärbräda och anledningen till att jag vill såga sönder den och sätta in den då helt enkelt, det är för att det här materialet är ett material som inte ruttnar. Så jag kan inte ta en av de här träplankorna, för det som kommer hända med tiden då är att den kommer ruttna sönder och sen så kommer den här idén inte funka i alla fall. Så därför har jag istället köpt den här plastskärbrädan. Den kostade 79 spänn. Och det är ändå värt för att slippa jag fick åka ut till en grossist eller något sånt där. Jag kunde köpa den på Järnia. Så nu kommer jag såga ut den här och limma fast den in under med PL400 här då. Och förborra hål där de här bultarna sitter. Så att i det här fallet så kommer inte jag sätta bultet, jag kommer sätta VVS-skruv. Och då kommer de dra ner i den här. Och det kommer aldrig att börja ruttna, för att det här är ett material som inte ruttnar. Sådär då. Nu sitter blandaren fast på plats igen. Det gör den via skärbrädan här. Och där borta helt enkelt. Som jag sedan då också har limmat fast. För att annars om man skruvar loss de här så kommer ju själva skärbrädsdelarna ramla ner. Och då måste du ändå lyfta upp badkaret på nytt då för att få dit det. Så därför har jag helt enkelt limmat det här då med PL400. Så att de inte ska röra på sig när man väl lossar skruvarna. Du är badkaret på plats här igen. Vi har bara silikonera runt den. Vi har byggt i ordning det här. Tidigare så var badkaret inbyggt här, så det gick inte att lyfta upp det då, så det gick upp hit. Nu har jag då tagit bort den här väggen, kaklat en ny väggkant istället och därefter lagt badkaret på plats.
De som var tvungna att kila in kilar under badkaret hela vägen. Därför att i samband med att vi bröt loss det här badkaret så var det så hårt silikonerat här och här. Även in under badkaret. Så det gick inte att skära bort. Så att det var lite skevt. Men det är ingenting man kommer tänka på, utan det viktiga är bara att man sätter ordentligt med kilar och sen silikonerar. Så nu är det här silikonerat runt hela badkaret då, istället för bara på 2 sidor. Tråkigt på det sättet att det kommer bli ännu jobbigare att ta bort det nästa gång. Men det finns inget annat alternativ än att köpa ett nytt badkar annars. Är det så att du också har någon form av VVS-problem som du behöver hjälp med, tveka inte att kontakta oss i sådana fall på Cyklande Rörmokare. Ha det bra, hej då!